Ja, Jörgen Nyqvist heter jag, marknadsområdeschef på Riksbyggen. Ja, du står här framför en brand. Vad är det som har hänt? Ja, det har börjat brinna här någon gång här mellan strax före klockan 6 i morse. Och vi vet inte anledningen till branden. Det kommer att ske en utredning här. Det är avspärrat nu av polisen, så att vi vet faktiskt inte vad orsaken är. Du, vad är det för typ av maskiner som har blivit förstörda då? Ja, det är en lastmaskin, traktor, gräsklippare, sopmaskiner. Väldigt mycket utrustning som vi använder i vår dagliga verksamhet. Det är många miljoner alltså? Ja, vi vet inte riktigt. Vi håller på att sammanställa hur mycket det är. 2-3 miljoner ska jag gissa. Mm. Vad händer nu då? Ni behöver ju maskiner ganska snabbt. Ja, vi håller på att försöka lösa de uppgifterna just nu då. Ja. Vi har ju en stor verksamhet här i länet, så att vi hoppas att vi kan låna in från andra håll. Killarna håller på att jobba med frågan. Ja. Just nu är det väl mycket varstädning som är aktuellt och så. Jag tror vi ligger ganska bra till, men finns naturligtvis en del områden som är kvar att jobba med. Ingen kom till skada? Nej, och det är lyckligt. Ja. Och lika att byggnaderna runt omkring här har klarat sig bra också. Räddningstjänsten har gjort ett fantastiskt bra jobb. Ja, så kontoren här inne går att vara i? Ja, det kan vi vara.